just nu med initiativet nummer ett, No Sense in Kentucky, som utökar försprånget. Ett No Sense in Kentucky leder mitt på upploppet, öronen framåt och bakåt. Eliane Chavez, han behöll initiativet och han är kungen bland treåringar på sprint. Ett No Sense in Kentucky. Det blev till slut en mycket, mycket enkel seger. 13 Silent Night försöker och försöker. Invändigt 15 här, Scott Frost. Här kommer 13 Silent Night. 13 Silent Night. Spurtar vast, kopplar grepp och är på väg mot en storseger. Och titta på stilen. Titta på sättet. Det ser ju ut som hästen ut och promenerar. Klar ledning för storfavoriten nummer 3, Joker, mitt på upploppet. Han har lett varje meter av loppet och är på väg mot en överlägsen seger. Här kommer nummer 3, Joker!